Hej och välkommen till programmet Angeläget. Jag heter Jeanette och arbetar på KC Kompetenscenter. Och i samverkan med Malmöandan har vi satt samman det här programmet för din skull. Innehållet kommer att vara varierande och kommer från Malmö stad och andra olika aktörer. Varje dag kommer det att vara nya inslag, men ibland kommer inslagen att vara de samma. Programmets första del är på svenska och den andra delen är på andra språk. Om du har en idé eller tips på vad vi kan visa i det här programmet, så tveka inte att höra av dig. Våra kontaktuppgifter finner du i slutet av programmet. Augustenborg byggdes alltså som arbetarbostäder mellan 48 och 52. Och det var helt enkelt för att folket som jobbade i industrierna behövde någonstans att bo. Hela detta område byggdes på en gång och MKB, som ni säkert har talat om, Malmös kommunala bostadsbolag, de bildades samtidigt och de äger i princip hela området. Ungefär 95% av byggnaderna är MKBs. Och när man byggde detta så var det ett toppmodernt område. Det var liksom här, top notch. För man hade rinnande vatten, man hade varmt och kallt vatten, man hade badrum, man hade kylskåp. Så när hemmafruarna som var vana vid att liksom stå och byka så här ute i kylan kom hit, så var det ju himmelriket. Så det här området hade otroligt gott rykte då på 40- och 50-talet. Och även trädgårdsarkitekturen är faktiskt kvar fortfarande ungefär som det ser ut då. Med de här gårdarna, det är kanske lite andra träd och så, men annars är den här rumsligheten. Och något som är väldigt speciellt som ni kommer att se när vi går vidare, det är att en del gårdar är nedsänkta. Och det var faktiskt landskapsarkitektens tanke från början att det skulle vara lite variation. Men sen nu efteråt så har det fått ett helt annat, en helt annan funktion, och det kommer vi att prata lite mer om sen. Jag tänker att vi vandrar vidare. Nu kommer jag hoppa lite mellan nutid, dåtid och mellantid, om man säger så. Så att ni får vara med lite grann i svängarna. Augustenborg byggdes alltså för 70 år sedan ungefär och var ett jättefint område då. Hemmafruarna var som sagt väldigt lyckliga. Man hade ett stort värmekraftverk, man eldade kol. Man eldade 3 ton kol i timmen och slog sig för bröstet för det var så himla bra. Det tycker vi kanske inte nu. Men då var man det. I samma byggnad hade man också en tvättinrättning där hemmafruarna kunde gå dit och tvätta kläder på ett bra sätt. Det gick mycket fortare och enklare än att göra det som de brukar hemma. Så här kom det ju folk från alla håll. Och ni kanske inte känner till det, men Malmö är faktiskt en stad som är byggd på norra Europas bästa odlingsjord. Vilket är ganska förfärligt, för här har vi alla dessa industrier och byggnader och allting. 350 000 människor bor på en riktigt bra odlingsjord. Så när folk flyttade in här så låg det i Malmös utkanter. Det var alltså bara fält runt omkring. Så att man kunde alltså gå ut från sin lägenhet och ut på åkern direkt och börja jobba. Det är lite kul. Sen har det vuxit ganska mycket sedan dess här. Så det var ett väldigt fint område. Ungefär 3000 människor och 1800 lägenheter var här från början. Och det blev ganska fullt rätt som är detsamma. Ett jättefint område som ni ser. Och sen så blev det inte, alltså allting kan ju inte vara för evigt, eller hur?
Utan när vi kommer in 60-70-tal så började byggas miljonprogram som var ännu mer moderna. Så då flyttade folk dit. Det började också bli problem här, för MKB hade lite grann glömt bort det här jättefina området, så de skötte inte riktigt det som de skulle. Och sen har vi ett problem i Malmö. Många andra städer har samma problem, och det kallas för kombinerat avloppssystem. Vet ni vad det är? Det är när regnvattnet, eller dagvatten som vi kallar det, i gatorna går ner i samma rör i marken som avloppsvattnet från husen. Det funkade för 100 år sedan. Då var vi inte 350 000 personer i Malmö. Men de här rören då, 100 år gamla, en del har krackelerat och gått sönder. Andra är smockfulla hela tiden, eftersom det kommer ju så mycket från husen. Så räcker att det regnar lite grann, typ som i helgen, så har vi problem direkt. Då blir det översvämningar. Därför att vattnet, det är ju redan fullt. Vattnet tar då enklaste vägen, och det är upp genom brunnslocken i gatan och in i husen. Så när vi kommer in på 70-80-talet här i Augustenborg, så var det ett ganska chanserat område. De hade väldigt mycket översvämningar här. Det var dåligt underhållet. Folk började flytta ut av olika anledningar. De som bodde kvar var kanske ganska hög arbetslöshet, sociala problem och så vidare och så vidare. Det blev ett problemområde. Det var faktiskt ett av Malmös sämsta områden när vi kom in på 80- och 90-tal. Och så kunde det ju inte fortsätta. MKB skämdes och Malmö tänkte, så här kan vi inte ha det. Så i mitten på 90-talet så tog man tag i det här verkligen på flera olika sätt. Man ville göra om Malmö. Malmö hade ju haft den här enorma finanskrisen efter att Kockums la ner och allting annat. Hela världen hade ju finanskris i slutet på 90-talet. Så man precis får rycka upp det här. Malmö skulle för det första inte vara en industristad längre, utan man skulle satsa på utbildning och media. Och det skulle också vara green and clean, alltså grönt och rent och hållbart. Det var fokus då. Så man drog igång Bo01 nere i Västra Hamnen. Det känner ni till, området. Det var ju en mässa under 2001 där man satsade just på detta. Och samtidigt så rustade man upp Augustenborg. Så de två projekten löpte parallellt i ett antal år. Här i Augustenborg gick man ut till de boende och så frågade man dem helt enkelt: hur tycker ni att vi ska lösa detta? Vad skulle ni vilja bli åtgärdat och vad vill ni delta i? Och det var väldigt många av de boende som faktiskt gick med i de här olika projekten. Och det kommer vi att se när vi går runt här. Fortfarande idag, 20 år senare, så är Augustenborg en testbädd. Och jag kommer att visa lite olika grejer när vi går runt här också. Därför att testar man det i Augustenborg på den här lilla ytan och funkar, så testar vi lite större i Malmö. Och funkar det där, så kör vi ut i hela Sverige. Och jag ska ge lite mer exempel sen. Yes! Vad tycker ni om området, det lilla ni har sett än så länge? Det är rätt så grönt och frodigt. Mycket vatten som ni hör, det porlar lite överallt. Så det här området, så som det ser ut idag, är ganska beroende av vatten. Sommar 2018 kommer vi ihåg, den är inte så långt borta. Och nu känns det lite grann som sommar 2020 är på väg på det hållet också. Det är ganska torrt, eller mycket torrt. Den sommaren, då var det helt torrt i de här kanalerna. Dammarna, alla de här dammarna som vi ser här runt omkring, det är 11 dammar på området. Där simmade fiskarna på sidan, för annars fick de inget vatten. Alla fåglarna, ankorna och så vidare, de gick ju som någon sorts Jesus uppe på vattnet. Det var så otroligt lite vatten här. Och eftersom det här området är beroende av vatten för att det ska hålla sin status och standard, så måste vi fylla på. Men att fylla på dricksvattnet är inte så bra. Vi ska inte ta dricksvatten till att hälla bland fiskarna. Det kostar för mycket på många sätt. Så då har vi lite andra lösningar här. Och nu ska jag flytta mig en liten bit. Vattenrenade växter. Ja, precis. Och vad renar vi för vatten? Jo, vi har en tvättstuga där inne. Och i tvättmaskinerna så är det redan fördoserat med ett tvättmedel som är lite snällare mot miljön. Det är inte ett bra tvättmedel, för det tror jag knappt finns, men lite bättre. Det finns redan i tvättmaskinerna, så de boende får inte själva komma dit med sitt Ajax eller Via eller vad det nu heter. Och så är det en våg i tvättmaskinen som väger tvättmedel, så det blir exakt rätt doserat till hur mycket tvätt man har. När de boende sedan tvättar så går vattnet rakt ut hit till det här filtret. Och här blir det då renat av de här växterna och av kol. Här är aktivt kol i också. Så det tar bort alla sjukdomar och alla gifter. Och sen går det då ut till fiskarna. De mår hur bra som helst.
Jag hade inte velat dricka det här vattnet kanske. Men det är rent nog till fiskarna. Så det är ju jättebra, då får vi fyllt på. Och det andra som är bra är att vi slipper pumpa ut det vattnet i avloppssystemet och få problem. Ja, ni hör. Nu kommer det en dutt. Och det har funkat hur bra som helst. Så detta är då ett test. Och eftersom detta fungerar så kör man det på fler ställen. Och den här ombyggnaden skedde alltså mellan ungefär 97-98 och 2001. 2001 invigdes hela området. Och det som är väldigt speciellt här med Ekostaden Augustenborg, om vi jämför med Bo01, som är något liknande, det är ju att här bodde ju alla kvar. Det var ju ett gammalt område som man skulle behålla allting. Här fanns ju massor med ledningar och grejer i marken. Plus att människor skulle kunna röra sig i det, man skulle inte skada husen och så vidare. Så det var ett projekt som verkligen var speciellt. Och det hade aldrig gått att genomföra om det inte hade varit för att MKB ägde i princip allt. Så här är många andra områden i Malmö som skulle behöva något liknande. Till exempel Seved, Sofielund och så vidare. Och det går inte. För det är ungefär lika många fastighetsägare som det finns hus. Och det går inte att få dem att komma överens. Vi ska vandra vidare. Här nere på akvariet har vi alla möjliga djur. Stora, små, söta, gulliga och farliga. Och idag ska ni få se hur vi matar våra rödbukade pirajor. Cecilia ska göra det nu. Detta akvariet är fullt med sydamerikanska pirajor. Och pirajor är väldigt, väldigt försiktiga fiskar. De är väldigt rädda att bli bitna av sina kompisar. Men just de här pirajorna, de vet när det vankas mat. Och då biter de med en av de hårdaste betten som finns i djurvärlden. Och sliter loss stora stycken kött bitar på bara några sekunder. Det här är kraften hos en rödbukad piraja. Alla simmar runt. Titta noga nu att ingen simmar in i någon annan. Alla håller avstånd, för kommer de för nära kanske de råkar bli biten. Tittar man noga ser man att flera av dem har faktiskt bett efter sina kompisar. Till och med så att när vi började det här stimmet var de mer än dubbelt så många. Gissa vad de har tagit vägen. Hej, jag heter Cyril och jag jobbar här på Botillenborg i Rosengård, Malmö. Vi är en mötesplats och gård mitt i stan och vi jobbar med ett koncept som heter social gastronomy. Idag så är det en jättehärlig dag här på Botillenborg i Malmö. För idag så startar vi den nordiska hubben av social gastronomy movement. Och det här är en global rörelse som vill skapa ett nätverk mellan organisationer runt om i världen som jobbar med mat som förändringsmekanism. Det vill säga att man använder mat för att skapa hållbarhet. Och det där är otroligt spännande, och att kunna få sitta i samma rum som andra organisationer både i Malmö, Sverige, Norge, Danmark och hela världen. Det ger oss en sån inspiration, och det här vill vi ta vidare. Skapa ännu mer i Norden, och det är det vi startar det arbetet idag. Projektet som jag leder heter Stadsbruk, och där jobbar vi med olika städer i Europa, inklusive Malmö, för att skaffa kommersiell odlingsekosystem som gör att entreprenörer kan starta egna företag och lyckas i att få ett lönsamma verksamhet på gång.
Och varje år vi har mellan 5 och 10 nya odlare som startar ett sådant företag. Hej, Isak Karlsson heter jag. Jag är en av årets deltagare i Stadsbruk. Jag valde att vara delaktig i projektet för att jag vill lära mig hur man odlar grönsaker och för att det är ett ypperligt tillfälle där man både får kunskap och stöd från inkubatorerna Cyril och Saba. Jag har till exempel här bakom mig har jag majrovor som börjar komma upp väldigt fint. Så det går framåt här och det är väldigt kul att lära mig mycket varje dag. Tack! Hej! Här på Botildenborg har vi också vår egen gård som vi använder som en utbildningsgård. Både till alla odlare i inkubatorn men också bara till samhället för att kunna ta emot folk och visa hur funkar småskaligt odling. Hur kan man tjäna 500 000 till en miljon på 1500 kvadratmeter? Och det betyder att vi säljer till vår eget kök, såklart. Vi har ett jättefint samarbete med Frida på MJ's Hotel. Och samtidigt har vi lanserat vår grönsakskasse. Jag har samarbetat med Saba och Botildenborg i snart 1,5 år. För att jag tycker det är superviktigt att främja det lokala. Och jag tycker att Saba har lyckats få fram de godaste grönsakerna som jag har smakat. We decided this year to not only grow vegetables for MJ's Hotel but also put together vegetable bags that people can benefit from on week-to-week basis. Vi kommer köra en grönsakskasse tillsammans och jag kommer göra lite recept varje vecka ut efter vad innehållet i påsen är. Så det kommer vara enkla recept men med mycket smak som man kan göra hemma och få lite nya idéer. Jag tycker att det är viktigt att man köper denna kassen istället för att gå och handla på en vanlig butik för att här kommer man veta att grönsakerna är ekologiska, de är odlade i Malmö och man stöttar den lokala företagaren istället för importera in grönsaker. Bredvid den kommersiella odlingsprojekt driver vi också olika typer av social odlingsprojekt, bland annat en skolträdgård. Skolträdgården här i Rosengård är en plats där barn från olika områden möts och odlar tillsammans. Dels så får barnen möta varandra. De här barnen kommer från olika skolor som skulle aldrig ha träffats annars. Men de får också möta naturen och hur säsongen ter sig i en trädgård. Så de är ju väldigt glada att de ska gå hit. Det är ju liksom den stora höjdpunkten i veckan att få göra detta. Och sen märker man ju att de är väldigt självständiga när de är här. Alltså de söker inte kontakt med mig på samma sätt som de gör annars. Men utan här är de självständiga och känner sig bekväma och får prova på saker. Använda vassa knivar och annat, det gillar de. Jag tycker bara det är fantastiskt att man får möjligheten och det är liksom något som är inbakat i vårt projekt dagligen sen. Vi liksom utgår från det när vi jobbar. Så att det är liksom en sån bra bas. Nej, vi är jätteglada att vi har detta. Tack för att ni tittade. Vi på Botildenborg hälsar och hoppas att vi får träffa på vår sommarkaffe som vi lanserar nu på midsommarhelgen. Hej då! Hej alla goa skåningar! Vi är ju ett hållbart folk. Vi håller avstånd, vi håller ut och vi håller ihop. Var rädda om er så ska ni se att vi tar oss igenom detta. Vi på Malmflickorna längtar efter att ses och träna ihop igen. Och vi saknar glädjen och gemenskapen som alla våra medlemmar sprider på våra träningar. Därför är det viktigt att vi tillsammans håller ut. Hej alla vänner runt om i Skåne. Hoppas ni har det bra. Jag längtar efter att få träffa mina kamrater igen på mitt arbete. Precis som ni vill träffa era kamrater, släktingar, barnbarn, kompisar och allt det här. Och snart är vi framme om vi tillsammans verkligen ser till att hålla ute covid-19 ifrån oss själva och ifrån andra. Kämpa på det ljuset hunden. Hej! Puss!
Hej skånska folket, Kalis Lloyd här, landslagsspelare och utlandsproffs. Det finns ingenting mer jag längtar efter än sommaren och få umgås och spela med mina basketvänner. Men tills dess måste vi följa Folkhälsomyndigheternas rekommendationer. Tillsammans klarar vi detta. Håll ut. Världen är upp och ner och jag läser ibland mycket och ibland inte. Ibland vill jag inte veta. Jag gör som om jag blir tillsagd. Jag håller avstånd. Jag har Anders Tegnell som min guru. Det han säger, det gör jag. Och visst är det svårt. Det jag längtar efter allra mest, det är faktiskt att krama min mamma och pappa. Jag längtar efter de kramarna jättemycket. Jag längtar tills damallsvenskan var igång. Det som motiverar mig är att påbörja resan mot ett nytt SM-guld. Jag längtar till att få vinna med laget igen. Därför är det viktigt att vi tillsammans håller ut. Jag längtar efter den nya bordtennissäsongen. Att få tävla och träna normalt igen. Ge inte upp. Hej! Jag håller ut för att jag vet att jag så småningom ska få krama mina två älskade barnbarn. Oh, jag längtar så! Och sen även få fortsätta med Fredriksdalsteatern och Hillesgården som ligger mig så varmt om hjärtat. Och kanske få folk till att skratta och vara glada igen. Tack för mig. Var rädda om er. Hej då. Vi ser fram emot att spela matcher snart igen mot andra lag. Framförallt ska vi bjuda Landskronaborna på riktig fotboll igen. Så att, men tills dess, håll ut. Ta hand om varandra. Så ses vi när läget ges. Hej. Det som får mig att följa rekommendationerna är att bereda omsorg. För mig själv. För mina barn, familj och för alla andra. Det är inte alltid lätt, men det är helt aktuellt för oss alla att ta hand om varandra, kämpa på och hålla ut. Jag längtar till inomhussäsongen börjar igen. Jag vill att ni håller ut och kämpar på tills coronan är över. Hej, Vittskygg i Kösleholm här, Johanna Andersson, Kajsa Lind och Lisa Klinge. Nu är äntligen på klartecken att dra igång och vi är sjukt taggade. Tyvärr så kommer det bli utan publik, men förhoppningsvis så ses vi under året. Kom ihåg att vara rädda och ta hand om varandra. Så nu gäller det att fortsätta följa rekommendationerna så här, för att annars så ser det ut som att man är dum i huvudet. Men det vill ju inte vara, eller hur? Just nu är det vår högsta prioritet som räddningstjänst att hålla beredskapen och kunna rycka ut när ni behöver oss. Nu mer än någonsin behöver vi din hjälp att kunna förebygga olyckor. Just nu i dessa tider så är det många som är hemma. Man är isolerad, man är själv och det är många som är ensamma. Om det är någon gång du ska ta och lyfta luren och ringa någon så är det faktiskt nu. Kom ihåg att vi hjälps åt allihopa. Vi håller beredskapen, ni förebygger, för att tillsammans så gör vi skillnad. مرحبا، معكم إسلام، أعمل في مجال الإرشاد الاجتماعي والصحي. لم تعد الظروف الآن كما كانت عليه قبل جائحة كورونا، فقد أصبح الكثير منا يشعر بالخوف والقلق من خطر الإصابة بالفيروس التاجي. تعمل الحكومة على الحد من انتشار العدوى، وذلك عبر تقليص الاتصال الجسدي بين الناس. حافظ على مسافة كافية بينك وبين الآخرين، وحاول أن تقلل من الاتصال القريب مع الأشخاص الذين لا تتواصل معهم بشكل يومي. والزم البيت إن أصابك رشح حتى ولو كانت الأعراض خفيفة.
تؤثر الإجراءات التي تم اتخاذها للحد من انتشار العدوى على الروتين اليومي لكل من الأطفال والكبار، فالبقاء في المنزل أكثر من الوقت المعتاد يسهم في حدوث خلافات أسرية تؤثر سلباً على جميع أفراد العائلة وربما تفضي إلى العنف. إليك بعض النصائح للحد من وقوع الخلافات مع الأطفال. استمع لطفلك ولا تطرح عليه أسئلة مؤطرة ومقيدة بنعم أو لا، حتى تمنحه فرصة التعبير والشرح بحرية. أقم أسلوباً جديداً للحياة اليومية. إن استمر وقوع الخلافات بينك وبين طفلك بشكل يومي، فينبغي عليك عندها تغيير طريقة التعامل معه. فعلى سبيل المثال، حاول أن تشرك الطفل في إعداد الخطة اليومية الخاصة به، كأن تسأله ماذا تريد أن نفعل اليوم؟ فهذا من شأنه أن يساعد الطفل على الالتزام بالواجبات اليومية. تبنى أسلوب حوار واضح وإيجابي. تجنب التوبيخ والخطاب بصوت عالٍ، فالطفل بحاجة إلى الاهتمام والدعم لكي ينجح، وإلا أخفق وشعر بالفشل. شارك طفلك اهتماماته واخبره كيف يمكنه أن يحسن أداؤه في المرة القادمة. فتش عن أسباب الخلافات السابقة التي وقعت بينك وبين الطفل وحاول تجنبها في المستقبل. تحدث إلى طفلك واسأله إن كان يرى أنك تفعل شيئا يسهم في خلق نزاع بينك وبينه. ضع في الحسبان أنك تستطيع تجنب وقوع الصدام معه، فإن كان الطفل يصرخ ويسبب إزعاجا للآخرين فيمكنك إشراكه في نشاط ما أو طلب المساعدة منه، أفضل من أن تقول له اهدأ أو كفاك صراخا. إذا وقع نزاع ما فحاول أن تحافظ على هدوئك، وذلك من خلال أخذ نفس عميق لمدة 10 ثوان مع تكرار العملية 5 مرات، وبعدها يمكنك الرد بطريقة هادئة. علينا نحن البالغين أن نبدأ بأنفسنا حتى يكون لدينا تفاعل وتواصل جيد مع أطفالنا لنستطيع حل مشاكل الحياة اليومية. تحمل مسؤوليتك ومسؤولية الأطفال وحافظ على أسلوب حياة جيد وتناول طعاما صحيا. من الجيد طلب المساعدة إذا شعرت بإحباط أو بعدم القدرة على السيطرة على مجريات الأمور. إليك بعض النصائح حول كيفية القيام بذلك. اطلب الدعم من الأشخاص المقربين منك كالعائلة أو الأصدقاء أو الجيران. يمكنك الاتصال بقسم الخدمات الاجتماعية في بلديتك للحصول على الدعم اللازم لضمان سلامة جميع أفراد الأسرة، كما يمكنك التحدث إليهم للحصول على الدعم المالي إن كنت بحاجة إلى ذلك كطلب المساعدة بدفع أجرة البيت. هناك العديد من أرقام الهواتف التي يمكنك الاتصال بها بشكل عادي أو سري للحصول على الدعم والمساندة من موظفين لديهم معرفة وخبرة بالمسائل العائلية. إليك بعض الأرقام. للحصول على المساعدة باللغتين العربية والصومالية اتصل ب Mindful Elder Lini على الرقم 02085200. للحصول على الدعم من مؤسسة بريس اتصل على الرقم 077150500. النزاع والعنف بين البالغين. يزداد خطر ممارسة العنف العائلي عندما يضطر أفراد الأسرة إلى البقاء في المنزل، حيث يعتبر الضرب والدفع بقوة والعزل والإهمال والسخرية شكلاً من أشكال العنف. أخبر أحد الأشخاص الذين تثق بهم بما تتعرض له من عنف واطلب منه النصيحة، فلك الحق في أن تعيش حياة هادئة خالية من العنف. يمكن للنساء اللواتي يتعرضن للتهديد والعنف الاتصال بخط حماية المرأة على الرقم 020-50-50-50. المكالمة الهاتفية مجهولة ومجانية ولا تظهر في فاتورة الهاتف. إن كنت لا تتحدثين اللغة السويدية أو الإنجليزية فلديك إمكانية الحصول على مترجم، كما يمكنك زيارة الصفحة الإلكترونية الخاصة بالبلدية التي تعيشين فيها للحصول على الدعم والمساندة، كما يمكنك مشاهدة الأفلام الموجودة على موقع informachon.omsvaria.se. نبض مرعي وعبادة علمي وحنا حريرية بلشدة إيا عافماتك
Maanta waxaan doonayaa inaan kugu wargeliyo sida aad u samaysanayso haddii aad u baahato inaad la xidhiidho xarunta daryeelka caafimaadka. Qofka ballan ku leh daryeelka caafimaadka. Ballan ma ku leedahay daryeelka caafimaadka? Waxaad u baahan tahay inaad dib u dhigto ballantaada haddii aad durisan tahay. Mararka qaar waxaa suurtagal ah inaad lagaa caawiyo wixii aad u baahan tahay, tusaale ahaan adigoo qofkii la kulmi lahayd waca ama kula hadla fiidiyo. Waad u baahan tahay inaad timaadid kol haddii aad daweyn ay kuu socoto ama aad mar dhow dhalaysid. Wargelin isbitaalka ka hor inta aanad aadin. Iyaguna si wanaagsan ayay ku daryeeli doonaan. Rugta caafimaadka. Xarunta caafimaadka badankoodu waxay joojiyeen booqashada qofkii aanan ballan lahayn. Qaar badani waxay hawlahooda ka dhigeen inay la kulmaan noqdaan xidhiidh fiidiyo. Waxaad fursad u heli kartaa inaad khadka telefoonka ama emailka aad ka cusboonaysatid dawadaada. La xidhiidh rugta caafimaadka ama eeg bogga internetka wixii macluumaad dheeri ah. Jooji booqashada qoyska iyo dadka kuu dhow. Sababta ay tahay COVID-19, lama ogola inaad raacdo ama aad booqato qaraabadaada ku jirta qaybaha daryeelka ama xarunta caafimaadka ee gobolka Skåne. Inaad booqashada lagu ogolaado waxa ay ku xidhan tahay hadba xaaladda uu bukaanku ku sugan yahay. Waxaa go'aaminaya mas-uuliyiinta daryeelka caafimaadka. Joojinta booqashadu waxay yareynaysaa khatarta uu ku imaan karto bukaanka la dhigo isbitaalka inuu ku dhaco COVID-19. Waalidka aan lahayn astaamo muujinaya COVID-19, caruurta way u raaci karaan ballanta dhakhtarka, waana ay la joogi karaan haddii la dhigo. Gargaarka degdeg ah. Haddii aad u baahato daryeel caafimaad degdeg ah, waxaad soo dhex mari doontaa taandho laga dhisay isbitaalka hortiisa. Waxaa lagu siinayaa daryeel gaar ah kuna xiran haddii aad leedahay astaamo COVID-19 iyo haddii aanad lahayn. Dhammaan dadka la dhigo isbitaalka ee qaba infection-ka waxaa laga baaraa COVID-19. Jawaabta baaritaankaas waxaa la helayaa gudaha 24 saacadood. Muddada la sugayo jawaabta waxaa lagu gelinayaa karantiin. Dawo iyo farmasiyada. Ma jirto dawo gaar u ah coronavirus. Paracetamol, Alvedon iyo Banadil ayaa loo isticmaali karaa in lagu yareeyo xumada. Farmasiyada qaarkood waxa ay dawooyinka aad horeba u isticmaali jirtay kugu soo diri karaan guriga. Uma baahnid inaad tagto farmasiyada. Gaadiidka ka imaada ama taga xarunta caafimaadka. Haddii qofku iskaga shakiyo ama uu xaqiiqsado inuu qabo COVID-19, hab gaar ah ayaa loo geynayaa loogana soo celinayaa xarunta daryeelka caafimaadka. Haddii loo arko inaad leedahay astaamaha COVID-19 una baahan tahay daryeel caafimaad, ha soo raacin bas ama tareen. Fasaxa bukaanka. Maalinta la xisaabiyo marka qofku buko ayaa si kumeel gaara loo joojiyey. Taa macnaheedu waa in ay dawladdu bixiso lacagta bukaanka maalinta ugu horeysa ee aad shaqada ka joogsato. Qofka buka waxa uu guriga joogi karaa 21 maalmood iyada oo aan lagu xirayn warqadda dhakhtarka. Daryeelka ilkaha. Sababta la xidhiidha daryeelka ilkaha. Sababta la xidhiidha cudurka cusub ee coronavirus COVID-19 awgeed ayaa hawlaha daryeelka ilkaha ee gobolada qaar loo xiray. Ka eeg bogga internetka ee xarunta daryeelka ilkaha wixii macluumaad dheeri ah. Warbixin ka raadi internetka. 17.7.se waxaad ka heli kartaa macluumaad caafimaad oo ku qoran luqado kala duwan. Bal eeg warbixinadeena kale ee filimada informaxun.se
waxa ku hayna macluumaadyo badan oo muhiim ah. سلام، این جناب محمدعلی فرپناهی، مشاور بهداشتی و اجتماعی هستم. امروز قصد دارم مواردی را که باید در تعطیلات تابستانی رعایت کنیم به شما اطلاع دهم. مسافرت در داخل سوئد برای افرادی که عاری از علائم بیماری هستند. از 13 ژوئن افرادی که علائم بیماری ندارند می توانند در داخل سوئد مسافرت کنند. این پیام به معنای پایان بیماری نیست. این بدان معناست که توصیه هایی از قبیل ماندن در خانه با کمترین علائم و فاصله گیری از دیگران به همان اندازه مهم هستند. اگر علائمی شبیه علائم بیماری کووید 19 را دارید و همزمان قصد سفر دارید، قبل از عزیمت از منطقه خود باید آزمایش کووید 19 را انجام دهید. هر سفری که در تابستان امسال انجام می دهیم باید احتیاط کنیم. ما باید مسئولیت پذیر باشیم و از توصیه هایی که ذکر می شود پیروی کنیم. در صورت امکان برای جابجایی پیاده روی را انتخاب کنید و یا از دوچرخه استفاده کنید. از مسافرت با وسایل نقلیه عمومی که در آن نمی توانید صندلی رزرو کنید خودداری کنید. از دیگران فاصله بگیرید و در وسایل حمل و نقل عمومی دستورالعمل ها را دنبال کنید. ازدحام قابل قبول نیست. اگر بسیاری از افراد دوباره بیمار شوند، سازمان بهداشت عمومی می تواند دوباره توصیه‌های کلی خود را تغییر دهد. شرایط سفر به خارج از کشور چیست؟ در حال حاضر و در حین ضبط این فیلم، وزارت امور خارجه سفرهای غیر ضروری را توصیه نمی کند. این امر تا 15 ژوئیه 2020 برای همه کشورها صدق می کند. این شما هستی که تصمیمات خودتان را درباره سفر اتخاذ می کنید. یک توصیه به معنی وخامت اوضاع امنیتی در آن مکان است. بعد از 15 ژوئیه این مهم است که به وبسایت وزارت امور خارجه بروید تا دریابید که چه مواردی اعمال خواهد شد. با این همه توصیه‌های ذکر شده، اگر هنوزم تصمیم دارید که به منطقه‌ای سفر کنید که برخلاف توصیه‌های وزارت امور خارجه است، در آن صورت وزارت امور خارجه امکانات محدودی را برای کمک به شما در صورت وقوع اتفاق در کشوری که سفر کرده اید را ارائه می دهد. حتی ممکن است بیمه شما به خاطر سفر به مکانی که عازم شده اید صدق نکند. بیمه تکمیلی برای مسافرت توصیه می شود. در این باره با شرکت بیمه خود صحبت کنید. چه شرایطی برای افرادی که خارج از کشور هستند صدق می کند؟ اگر در خارج از کشور هستید، از شما خواسته می شود که اسم خودتان را در لیست موجود در سفارت سوئد ثبت کنید. اطلاعات در مورد سفر را در سایت سفارت کشور و یا همان سویدن آبرود بخوانید. برنامه یودی رسکلار را دانلود کنید و نوتیفیکیشن کشوری که در آن هستید را بزنید. اگر بیمار شوید و در کشوری خارج از اروپا و اتحادیه اروپا و سوئیس هستید، مهم است که بیمه سفر خود را داشته باشید. آگاهی از شرایط بیمه منزل که می تواند دارای بیمه مسافرتی باشد و موارد موجود در بیمه مسافرتی ضروری است. اگر بیمار شوید و در اروپا، اتحادیه اروپا و یا سوئیس هستید، می توانید قبل از سفر
کارت اروپا و یا همان ایو کورت را سفارش دهید. کارت را از قبل سفارش دهید. ممکن است تا 10 روز طول بکشد. کودکان باید کارت اروپا را داشته باشند. برای اطلاعات بیشتر در این مورد به سایت forsenkassa.se مراجعه کنید. به هنگام برنامه ریزی تعطیلات تابستانی خود موارد ذکر شده را به خاطر داشته باشید. به توصیه های مقام های دولتی احترام بگذارید. با افزایش تعداد افراد آلوده به ویروس همه باید در فعالیت های تابستانی خود محدود شوند. در مسافرت مواظب خود باشید. در طول سفر مهم است که فاصله را از افراد دیگر رعایت کنید و از بهداشت شخصی خوبی برخوردار باشید. از رفتن به میهمانی ها، مراسم تدفین، غسل تعمید یا عروسی ها خودداری کنید. اگر رفتن شما الزامی است، حتما از خطرات فیزیکی به افراد اطلاع دهید و آنها را به قوانین سازمان بهداشت عمومی ارجاع دهید. باید فاصله از افراد در سواحل برای شنا، رستوران ها، کافه ها، میخانه ها و مراکز خرید و فروشگاه ها رعایت شود. در طول تابستان مهم است که اطمینان حاصل کنیم که همه فاصله از همدیگر را رعایت می کنند و از ازدحام در مکانها بدون توجه به مناطق مختلف کشور اجتناب می کنند. ماندن در خانه در تعطیلات تابستانی. آیا در تابستان ماندن در خانه مزایایی هم دارد؟ مطمئنا موارد متنوع زیادی در نزدیکی محل سکونت برای مشارکت وجود دارد. به عنوان مثال فعالیت‌های تفریحی بسیاری توسط شهرداری‌ها برگزار می‌شود و شاید طبیعت زیبا و تجربیات فرهنگی وجود داشته باشد که شما هنوز آنها را تجربه نکرده اید. کمی بیشتر فکر کنید. آیا پروژه تعمیر خانه یا سرگرمی دیگری وجود دارد که بتوانید در مورد آن بیشتر مطالعه کنید؟ این را بدانید که تابستان 2020 خیلی متفاوت خواهد بود. تعطیلات تابستانی برای اکثر افراد اهمیت بسیاری دارد و شاید برنامه‌های تابستانی آنطور که تصور کرده اید نباشد. ولی باید بدانی که خیلی ها وضعیت مشابهی دارند. بیاد داشته باشی که حتی در طول تابستان دولت سوئد در تلاش است که شیوع عفونت در کشور را محدود کند. مطمئن شود که منابع کافی برای بخش درمانی وجود دارد. تمرکز را بر روی امکانات اجتماعی مهم مانند مراقبت‌های بهداشتی افزایش دهد. عواقب ناشی از بیماری را برای شهروندان و شرکت‌ها کاهش دهد. نگرانی‌ها را با اطلاع رسانی کاهش دهد. در زمان مناسب اقدام صحیح انجام دهد. سلاو، من نام رزگار مصطفی و روشکاری کوملایتی و تندرستیم. امرو دموه زنیاری بدم تو که لگل چند نوده دجید. پشه که گرنگی جیان خواردنی جمکانی خواردنه لگل خانواده و دوستان. لشوین این اشتجابونی تنگ ده سخت پاراسنی به تمنان. هر اوانیشن که وزیاتر زیاترین مترسیان لسره با توشبون به پتای کووید 19. امانش چند آموشگاری که آسانن. آموشگاری لکاتی خواردن دروس کردنو نان خواردن لسردمی کرونا دا. ویروس لرگی خواردنو توشت ناکد. خواردن دروس بکو قاب بشو هروکو جاران. میوو سوزه با آوی آسایی بشو روا. ویروس بکولاندنو سور کردنو دمرید.
اگر ڤایرۆس بچێتە گەدەوە، ئەوا بە ترشی هایدرۆکلۆریکی ناو گەدە خۆی دەمرێت. پێش خواردن دروستکردن هەمیشە بە ئاو سابوون بۆ ماوەی 20 چرکە دەستەکانت بشۆ. کەوچک و چنگاڵ و قاپ و پەرداخی یەکتر بەکار مەهێنن لە کاتی نانخواردندا. ژەمی نانخواردن تەنها لەگەڵ ئەندامانی خانوادەکەت بخۆ، کەسی تر نا. لە ئێستادا کاتی نانخواردنی بە کۆمەڵ نییە لەگەڵ خزمان و دراوسێ و دۆستاندا. ئەگەر یەکێک لە ناو خانوادەکەت هەڵامەت، کۆکە، تا یان قورگێشەی هەبوو، ئەوە نابێت لەگەڵ باقی خانوادەکەیدا نان بخوات. خۆ دوور بگرە لە کێشانی نێرگەلە بە یەکەوە. ئەگەر دەمەوانەی خۆشتت پێبێت، ئەوە هەر سەختە پاکردنەوەی هەموو پارچەکانی نێرگەلەکە. ئامۆژگاری بۆ تۆ کەوا لەگەڵ منداڵ و نەوەتدا دەژیت. ئەوەی کەوا بەتەمەنە یان نەخۆشی هەیە، پێویستی بەخۆ پاراستنی وردی زیاتر هەیە لە توشبوون. لێرەدا چەند ئامۆژگاریەک دەدەینە تۆ کەوا لە شوقەیەکدا و لە خانەوادەیەکی گەورەی پێکهاتوو لە منداڵ و گەورە ساڵ دەژیت. یاخود بۆ تۆ کەوا تێکەڵی زۆرت هەیە لەگەڵ دراوسێ و خزماندا. ئەگەر دەکرێت ڕێگە مەدە کەسانی تر بێنە ناو ماڵت بۆ سەردان. ئەگەر سەردانی کەر هەر هاتن بۆ ماڵتان، ئەوە شتێکی باشە کە تۆی بەتەمەن یان نەخۆش لە ژوورێکی تردا بیت. ئاساییە دەرگای ژوورەکە کراوە بێت. ئەگەر ناکرێت بچیتە ژوورێکی تر، ئەوە دەتوانیت لە مەودایەکی دووردا بە. پاش ڕۆشتنی میوانەکان دەستەکانت بە ئاو و سابوون بشۆ. هەوڵ بدە شوێنێکی خۆتت لە شوقەکەدا هەبێت. بۆ نمونە کورسیەکی تایبەت بۆ خۆت لە گۆشەیەکدا کەوا تەنها خۆتی تێدا دەبیت. ئەو کاتە ئاسانتر دەبێت لە خانووەکەدا مەودایەک لەوانیترەوە دوور بیت. هەوای پاکش بەسوودە. بچنە دەرەوە و پیاسە بکەن یاخود لە باخچەکەتان دانیشن و قسە بکەن، بەڵام بەلایەنی کەمەوە دوو مەتر لە یەکترەوە دوور بن. کە دەیتەوە ماڵەوە، هەمیشە دەستەکانت بە ئاو سابوون بشۆ. زوو هەوای شوقەکە بگۆڕە. خۆ دوور بگرە لە کێشانی جگەرە و نێرگەلە لە ناو ماڵەکەت. ئامۆژگاری بۆ تۆ کەوا لە ماڵەوە چاودێری کەسێکی توشبوو بە کۆڤید-19 دەکەیت. ئەگەر کەسێکی ناو خانوادەکە نەخۆشە، ئەوە تا دەکرێت با پەیوەندی لەگەڵ باقی خانوادەکە سنووردار بێت. ئەگەر دەکرێت، ئەوە پێویستە نەخۆشەکە ژووری خۆی هەبێت. ئەگەر ناشکرێت، ئەوە هەوڵ بدەن شوێنێکی دابراو لە باقی خانوادەکەی لە خانووەکە بۆ دیاری بکەن. زوو بەتایبەتی هەوای ژووری نەخۆشەکە بگۆڕە. کاتێک کە ماڵەکە نەخۆشی لێیە، ئەوە وەرتر توالێت و گەرماوەکە پاک بکەنەوە. مادەی پاکردنەوەی ئاسایی بەکار بهێنە. ئەوەی کە هەڵامەت و کۆکەی هەیە دەبێت دەسمالی کلینیکسی بەکارهێنراو فڕێ بداتە ناو زبڵدانەوە و زوو دەستەکانی بە ئاو سابوون بشوات. تۆ کە چاودێری نەخۆشەکە دەکەیت، دەبێت هەمیشە و پاش پەیوەندیت بە نەخۆشەکەوە دەستەکانت بە ئاو سابوون بشۆیت.